Hej, här står jag utanför FF Nordens lokaler på Smögen. Tänkte vi skulle gå in och besöka Jenny, Sixten och Alexander. Häng med! Nu har vi kommit in här i värmen och står här med Alexander som jobbar här på FF Norden. Kan du vara snäll och berätta lite grann om verksamheten? Ja, FF Norden, eller Smögens nät som vi väljer att kalla oss nu mera, är ju en fiskarägd förening som startade 1937. Och vi sysslar i huvudsak med att förse Sveriges fiskare med redskap. Vi har ju även en landbaserad nätavdelning som tillverkar nät åt djurparker och föreningar, idrottsanläggningar och så vidare. Och sen jobbar vi väldigt mycket med innovativa miljöprojekt som är havsbaserade. Med allt ifrån insamling eller selektivitet eller hantering av material som är ett miljöproblem. Så det är det vi gör här på Smögen. Om du vill så kan vi gå en trappa upp. Där har vi ju våran avdelning för landbaserade nät. Så jag kan visa vad vi har att erbjuda där. Ja, gärna. Nu har vi kommit upp på andra våningen här och här var en förfärlig massa nät. Kan du berätta lite om dem? Ja, här uppe så tillverkar vi ju i huvudsak sport- och skyddsnät till idrottsanläggningar som blir målburar till fotboll och ishockey och bandy och alla möjliga sporter. Så vi har ju material som vi sammansätter och kantsyr i maskin och så levererar till idrottsanläggningar och privatpersoner. Från fiske till sport helt enkelt. Så bredden har vi ju här uppe med de landbaserade näten i samverkan med fiskeredskapen. Och erfarenheten har vi ju utav framförallt Sixten som har jobbat med fisket under lång tid. Och även då har en del i det här. Så vi kan gå ner och prata med Sixten och se vad han har att berätta. Absolut. Ja men hejsan Sixten! Tjenare! Kan du berätta lite om dina erfarenheter för oss? Jag får väl hälsa på det först. Ja. Ja, trevligt att vara här. Vi kan ju börja med det att jag som liten pojk gick i skolan och min pappa var fiskare och hans pappa var fiskare. Och jag kommer från en gammal fiskarsläkt och utav det så blev det då, jag var ensam barn så att jag sprang på stränderna och tyckte mycket om havet. Och därav blev det så att när jag växte upp, så när jag var 13 år så började jag till sjöss på min pappas båt. Och sedan har det fortsatt. Jag har älskat havet alltid och varit intresserad av fisket. Så det är det som har lett mig fram till vad jag är idag egentligen. Jag hade också den förmånen att få en fru som senare blev marinbiolog, så jag började förstå sammanhanget i havet. Och det har varit för mig en ledstjärna kan jag säga. Det är så viktigt att veta vad som föregår och varför allting sker i havet. Så det vi ser nu det är påverkan på hur vi har skött vårt hav så att säga. På senare år så har jag då intresserat mig för miljön och framtiden och för de som kommer efter oss och ska jobba med havet. Och framförallt fisket har intresserat mig, hur ska vi kunna driva det vidare. Och då har ju Fiskarföreningen Norden varit en väldigt fin källa till att börja och jobba och titta på hur går man vidare med selektiva redskap och hur ska vi kunna hantera det här i framtiden så vi har ett levande hav och vi har fiskare som förstår hur man ska hantera det hela. Så jag ser faktiskt framtiden rätt så ljus, men då kommer man ju till den frågan då, hur mycket kan man påverka som människa och vad är det för uttag vi kan göra i havet? Och jag ser det som stora möjligheter om vi gör rätt. Och det är så väldigt väsentligt att vi gör rätt. För gör vi fel nu den här gången så tar det så lång tid och det går inte att återställa havet. Det är så mycket med miljön som påverkar hur vi lever, vi människor.
hur vi hanterar havet i stort så att säga. Ska vi ha vindkraft till havs? Hur ska det påverka havet? Vi bör få reda på allting i framtiden för att de liksom som kommer efter oss, generationerna, de ska få samma möjlighet som vi har haft egentligen att kunna utveckla sin del av livet och känna det att havet, det är liksom grunden till allting. Det är där som möjligheterna finns, men det är också där som hoten finns idag som jag ser det. Om vi utnyttjar allting alldeles för mycket, då går det inte, då fallerar alltihopa. Får vi inga bestånd i balans och ett hav att leva på, då har vi ingen möjlighet som människa att klara av det här. Så det är liksom väldigt, väldigt väsentligt att vi gör rätt. Nu står jag här med Jenny. Hej! Hej! Ni har ju fått pris ifrån Sotenäs kommun för allt det fina jobbet ni gör här. Kan du berätta lite mer om det? Ja, vi är jättestolta. Vi fick, eller Sixa rättare sagt, fick årets hållbarhetspris 2022. Och det här är ju, kan man säga, ett kvitto på liksom allt positivt vi gör, alltså positivt arbete gällande miljön i havet och allt vi gör för bygden och havet och all kontakt och all projekt vi har med myndigheter och olika samarbetspartner. Så att det är väldigt roligt. Vi är jättestolta och glada. Ja, hörni, tack så hemskt mycket för ett trevligt studiebesök. Jag har fått sett på fiskeutrustning och skyddsnät och framförallt fått höra mycket om det fina miljöarbetet som bedrivs här på stället. Tack själv. Vi har ju sammanfattat det fint på vår hemsida där ni kan gå in och kika på vad vi håller på med. Det är ju bra att veta. Tack ska ni ha. Hej då!